Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Rögle. Cam Abbott, hur ser du tillbaka på kvällens match? I thought we came ready to compete tonight and play the game we wanted to play. I thought it was a pretty hard fought first period. Both teams you know, were playing hard and yeah, within their game plans it felt that way. I think we did a good job to execute on the power play and to get the lead that we had and yeah, just play the game we wanted to play today. I thought it was probably our most complete 60 minutes so far this season. So against a very good, well-coached and capable hockey team. So yeah, I liked our approach tonight and the execution and that's what I think of the game. Fråga till Cam. Henrik Strid, hur ser du på kvällens match? Jag tycker vi startar okej första perioden. Sen allt efter den går så tycker jag det faller över till Rögles fördel. De skapar lite mer chanser och får också göra ett mål där i powerplay. Jag tycker vi slarvar lite grann i vårat boxplay där. Men 1-0 efter första perioden var kanske rättvist. Andra perioden samma sak. Jag tycker vi kommer ut bra. Sätter dem på lite prov och skapar en del målchanser i början där. Sen två... Man får säga jävligt dåliga byten av oss själva som sätter oss i en dålig sits. Och de gör både 2 och 3-0. Puxlar 4-0. Ja, de är ju naturligtvis ligger ju på är bättre än oss i den perioden. Så att de skapar de här chanserna från våra misstag också. Men tredje perioden, ja, den är ju 5-0 kommer direkt där i PK. Och sen spelas det väl mer eller mindre av. Så att vi förlorar mot ett bättre Rögle idag.